Nej, gott folk. Dags för ännu en dag. Jag ska ut och fixa lite saker. Ja, naturligtvis så blir det en dag i Platina-lokalen även idag. Jag ska dit och fortsätta med den här datorn som jag jobbade med igår och kanske hinna fixa lite andra saker också. Det kommer nog att ta en till dag och installera igång den där och få den att fungera som den ska. Bra dator vi har köpt. i5-processor, 16 gig RAM. Inte så jättemycket hårddisk. Det var 120 gig när jag plockade in datorn igår. Ganska snabbt så utökades det med 2 terabyte. För att när man jobbar med musik och video och sånt där, då vill man ha mycket utrymme för filer och program och såna här saker. Så att 120 gig, jag tyckte det var lite väl låg kant. Då kanske någon säger, varför stoppar du inte i en USB-disk? Ja, därför att interna diskar brukar ofta vara snabbare än USB-diskar. Speciellt om man kör så här 24 spår åt gången som man gör när man spelar in musik. Nog talat om det, nu är jag på väg till affären som ni kanske har förstått när jag går den här vägen. Ni som har tittat tidigare, men ni vet ju att jag brukar gå den här vägen när jag går till affären. Slut på lite saker hemma, det fixar det innan jag sticker mot Sandviken och vår lilla lokal. Klockan är alltså 7:05 så här på onsdag morgon. Och det här är inte jag van vid att vara ute och promenera vid den här tiden. Visst, det har väl hänt någon gång, men då blir det ofta man går ut vid den här tiden. Det är liksom så här okristligt tidigt, som jag sa i en blogg för länge sedan som jag filmade. Då tror jag klockan var 6:50 när jag gick ut och gick till bussen och skulle vara jävla klockan 8. Men nej, det kommer att ta ett tag innan man vänjer sig vid att kliva upp i de här tiderna och åka in till Platina-lokalen och jobba. Ut från Konsum igen där jag upptäckte att min Pepsi Max var slut. Ja, köpa annat. Jag är en sån där koladrickare som i princip bara dricker Pepsi Max. Enda kolan jag gillar riktigt. Men ja, nu fick jag ju ta en vanlig kola. Det var det enda som fanns. Nu säger du drick kaffe. Nej, det tänker jag inte göra. Det gör jag. Väldigt högtidliga tillfällen. Senaste gången jag drack kaffe, det var på Daniel Bobbe Hagströms begravning. Så att, nej, det där med att dricka kaffe, det sparar jag till, ja, ganska långt fram i tiden. Men Pepsi Max är väl att få tag på i Sandviken när man åker in och fortsätter att jobba där nere i lokalen. För övrigt så har jag ju redan läskeblask där nere. Ni har sett Elvis-glaset som står där, som jag fick av den snälla Georgios Michel för många, många år sedan. Fick vi från början till Radio Sandviken och till kontoret. Och det var ju jag och Bobo som fick ett varsitt. Så när vi slutade, ja, tog vi med oss de där glasen ifrån kontoret. Men nu är det alltså bara hem, packa ur väskan och sen vidare mot Sandviken och Platina-lokalen. Jag har tagit en snabbvända hem och i princip bara lasta ur Coca-Colan och in i kylen med den. Och min jävla ADD-hjärna, den klarar inte av att tänka ibland. Så jag la ifrån mig min selfie-stick någonstans hemma. Men sen när jag skulle åka, då hittade jag den inte. Jag fick ta en annan som inte alls är lika bra. Men det verkar ju funka det här också. På väg till bussen mot Sandviken.
vet inte om den här i tiden, så länge har jag inte checkat upp. Jag tycker det är jättebra det med Xtrafiks nya app, där man kan se exakt var bussen befinner sig i och hur lång tid det är till den kommer, hur mycket försenad bussen är, allting sånt. Det är bra för oss som inte vill bara stå och vänta så jättelänge. Jag hatar att vänta. Jag missar hellre en buss än att behöva vänta jättelänge. Sen finns det de som är tvärtom och gärna sitter och väntar. Jag känner båda typer. Nu blåser det, det hör ni säkert. Idag ska jag också sätta mig och beställa de sista tillbehören som jag behöver till min actionkamera. Det är alltså lite spännen och lite mounts som det heter. Egentligen inte själva mountsen, utan det är saker som håller ihop mountsen med själva kameran. Ja, så man får fast saker. Annars så har jag fått ihop allt jag behöver till den där actionkameran. Nu är jag framme vid busshållplatsen. Inte en människa här alltså. Det är ganska ovanligt, men det är ju mitt i sommaren. Inga skolor, folk har semester och ja, det är ju inte mycket folk som är ute och åker buss heller. Och det brukar göra att bussarna är i tid. Mm, där kom den bussen mot Sandviken. Ja, det tar ju en 20 minuter att åka. Men vadå? Det är lugnt för mig. Så där är jag. Då går man av bussen denna onsdag morgon. Sandviken på väg mot Platinalokalen som ligger en bit bort här. Ja, jag har ju blogga här förut, men då är jag på den andra sidan av vägen där busshållplatsen hem ligger. Jag vet inte, jag tror aldrig jag har bloggat när jag har gått från bussen till lokalen någon gång. Ja, man kan inte minnas allt, men så tror jag faktiskt att det är första gången det blir liksom från bussen till lokalen. Jag har gjort det när jag klivit av på den andra hållplatsen före Svarvargatan, men då skulle jag in på Lidl och handla lite. Lidl som ligger granne med vårt hus, Platinalokalens hus. Vårt hus säger jag. Nej, det är inte vi som äger det. Prenova heter företaget som äger lokalen som vi har. Och sen är det Studiefrämjandet som hyr i sin tur av dem och vi hyr av Studiefrämjandet. Ja, och jag då? Ja, jag hyr ut min kropp och själ till Kalle Gustafsson på dagarna. Ja, och får hyggligt betalt för det. Så är det. Nu ska ner och fortsätta att fixa med den här datorn som jag pratade om tidigare. Det är jäkla dunderburk det där. Tidigare, det var igår jag pratade om den förresten. Vill ni se den vloggen så slänger vi in en annotering här så ni kan se den också. Nu blåser det mycket igen. Hoppas att ljudet funkar bra trots att det blåser. Snart, väldigt snart ska det inhandlas en mikrofon så jag slipper de där bumlande ljuden. Och som sagt var, idag ska vi hoppas med iordningställande av dator. Fortsätta ställa i ordning den här nya datorn som vi har. Musik, videoredigering, lite allt möjligt som vi känner för i framtiden. Ja, musik och video, det sammanfattar väl det ganska bra. Det kanske blir lite andra ljudproduktioner än bara musik också, men ljud och video då, om man säger så. Och så säger man. Nu så, ska vi ner här i källaren, ner för trappan. Där såg ni Studiefrämjandet-skylten. Nu går vi genom korridoren här och rakt bort. Våran lokal, den ligger ju ganska långt in i den här korridoren. Nästan längst bort. Ska försöka få byta lokal någon gång i framtiden här igen. Både större lokal och som ligger närmare in- och utgången. För det är lite tröket när man ska bära ut prylar från våran lokal ut till bussen och tillbaka när vi kommer hemifrån gig på helgerna och sådär. Nu ska vi se.
Så, där är vi inne i nästa korridor. Och så ska vi se här. Här. Nu så. Nu är vi inne i Platina-lokalen och det blir väldigt mörkt här ända till jag slår igång lyset. Titta, nu! Så! Nu är vi framme i Platina-lokalen och här står den nya burken som jag ska fortsätta att jobba med. Och den är faktiskt på för jag satt, lät den vara igång igår och den fick kopiera lite filer och det ska den få fortsätta att göra nu under dagen. Vi hörs om en stund. Mm, sådär ja. Då har jag installerat lite fler program och grejer. Fixat till ännu mer saker här i den här nya datorn. Nu ska jag faktiskt ut på... Ja, kallas ju för lunch. Om jag ska äta, det vet jag faktiskt inte. Jag ska... i alla fall ner förbi en restaurang. McDonald's. Har ni hört talas om det? Sådär ja. Då är Platina-lokalen stängd för den här gången. Nej, inte för idag. Jag ska tillbaka senare under eftermiddagen och fortsätta och fixa med lite olika saker. Vad ska jag göra så eftermiddag? Eller vet jag faktiskt inte riktigt. Jag ska titta på det när jag kommer tillbaka. Jag höll på att installera en synt. Alltså en sån här synt som står bredvid datorn och spelar på den där. Jag har installerat den i datorn så att man kan styra den från datorn och tillbaka till datorn. Jag hann inte testa det. Men det där ska jag väl hinna testa när jag kommer tillbaka. Om någon timme eller två. Ska ni på Rusta och titta. Jag ska köpa lampor för vi börjar få dåligt med lampor. Lokalen. Innan jag gör det så ska jag gå bort till busshållplatsen här borta och möta Maria, fan ni vet, den där frun som är gift. Hon skulle komma nu och hon skrev på en stund sedan att hon var bit härifrån. Så ska vi gå dit och det. Hej. Sen ska vi gå ner på Rusta Dollar Store och lite sådana här ställen. Lampor som sagt var, som behöver inhandlas. Fint väder i Sandviken idag. Solen skiner. Jag har gjort det ända sedan i morse när jag kom hit.